Hej allihopa och välkommen till en helt ny video. Yeah. Idag så ska vi göra en Fortnite Dance Challenge och jag har med min lilla syster Emmy. Vi ska göra en Fortnite Dance Challenge idag och det är ifrån season 5 och season 6. Då vet ni det nu. Men nu så ska vi börja. Okej? Okay? Uh-huh. Då börjar vi. Yep. Nu så ska jag börja och dansa den här Slidery Man. Så då. Då kör jag. Nej. Min lilla syster håller på. Då går vi på nästa dans. Så, nu så är det Emmys tur att dansa. Mm. Nu så ställer jag bara kameran på en platsa så det ni ser. Ska jag börja? Ja, börja. Jag kommer glömma bort. Ja, hon glömde bort visst. Men då är det min tur att försöka. Mm. Då börjar jag. Eller något. Ja, det kan vara bättre än mig. Mm, men då går vi på så, nästa lapp. Så, min tur att dra en lapp. Och jag har dratt en lapp här. Det är It's to go time. Då gör jag den. Mm. Ja, eller något. Då är det Emmys tur. Hon gjorde lite fel, men så. Så, ja. Då går vi till nästa lapp. Då ska jag med dra en lapp här. Då har hon redan dragit en lapp. Det står Regalhead. Det är den här. Då ställer du upp på sängen och så dansar du. Mm. Bra, då är det min tur. Då är det min tur att dansa. Regular. Så. Då går vi till nästa lalla. Och jag har redan gjort det. Det är den här dansen. Den köpte jag i item. Okej, men då börjar jag. Go, go, go. Go, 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 go. Då är det min tur. För jag är här på golvet. Mm. Så. Så är det. Då är det. Mm. Då går vi till nästa lapp. Hon har redan gjort det. Kolla. Det är Break Dune. Den är fast i soffan. Uh-huh. Då är det bara upp och dansa. Mm. Okej. Okay. Så. Men så är min rest. Men då är det min tur att dansa. Akta. Då går vi till nästa. Jag har inte att dra en lapp, jag har redan gjort det. Det är den här dansen. Den är också från season 5. Det är swipet. Ja. Då dansar jag den. Akta. Så. Om ni tycker det är bra så låt dem upp. Okej, kör du. Upp, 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 upp. Mm. Ja, det är bra så. Cringe! Då går vi till nästa tur och rör lapp här. Hon har den. Det är den här dabdansen i season 5. Kör! Vänta, jag är lite så. Så. Kör, ja, det blir bra så. Ja. Då är det min tur. Cringe! Då är det min tur. Ja, kan jag lite så. Då går vi till nästa lapp. Ska jag dra en lapp här. Och det är den här lappen. Så. Ja. Då gör jag den. Då är det din tur, Emil. Gå upp nu. Ja. Det är den här. Mm. Ja, det är bra. Sluta. Och det är lite larvig då.
Men vi går till nästa. Kolla. Det är den. Då ska hon gå upp och göra den där Running Man från season 6. Så, då är det min tur att dansa. Jag kanske är lite bättre, jag vet inte. Jag tycker hon ser kurs. Så, då går vi till nästa. Då är det min tur att dansa på den här femen. Så, jag vill ha. Då är det en mest upp. Och det är S sista lappen där. Så. Så. Då ska vi se här bak. Tack för att ni har tittat på den här Fortnite Dance Challengen. Tumma upp klippet. Och kommentera. Och gör vad ni vill. Och så ses vi i nästa video. Och nästa video kommer på fredag.